Vi tackar FactGuard för den inputen. Ja, det är ju faktiskt så här. De här två har ju, jag vet inte, de har hamnat i någon konstant karatefylla och nu helt plötsligt har de bestämt sig för att de ska starta en vodcast. De ska prata om ditten och datten och de ska hjälpa människor med deras problem. Ja, är vi redo för detta? Nej, det är vi inte. Vill vi se det här? Nej, det vill vi inte. Men det vi ska göra då är att vi ska kolla in dansken och kräftans video här för att Krippa har ju gått och blivit en överläkare och dansken har blivit en psykolog. De ska minsann säga ett och annat om hur man hanterar hälsa och livets alla svårigheter. Det känns som rätt människor. Men vi drar väl igång den här huvudvärken och sen så får vi se om vi ses i någon mer video. Eller om jag har avrättat mig själv. Jag kommer hoppa över en del, egentligen in till 2 minuter och 45 sekunder, för innan så bara tjatar de om allt och ingenting som inte har någon typ av substans överhuvudtaget. Ja, den här mental hälsa kanske, det är ett viktigt ämne ju och måste pratas om mer. Och vi pratar ju privat mellan oss så pratar vi väldigt mycket om mental hälsa och liksom mentalitet och mycket typ så här, hur ska man tänka i den här situationen. Alltså vi är ju varandras så här, mental coach egentligen. Ja. Vad stabilt! Va? Visst är det stabilt? De två är varandras mentala coacher. Alltså, vi kan lika gärna ta in Putin och Kim Jong-un och låta dem vara varandras mentala coacher. Menar de här två att nej, men vi coachar varandra i mental hälsa? Vi kommer komma in mer på det här. Alltså, håll era bollar alltså i schack för att det blir värre. Och det hade vi, alltså det finns ju hur mycket som helst att säga. Så om ni vill, att, alltså jag tycker typ så att man kan ägna ett helt avsnitt egentligen åt bara prata. Men de tipsen vi brukar ge. Ja, men alltså, jag kan bara dra något litet kort och sen är det så här, många människor kommer absolut inte hålla med mig nu. Men alla människor har rätt till sin åsikt och sin värdering. Och det är ju så här att jag tycker att det är okej att må dåligt. Ett dygn, max 2. För sen måste man försöka hitta en väg till att må bättre. För att annars hamnar man ofta i en ond spiral, en loop, som kommer hela tiden vara samma. Man kommer hela tiden bara, ah, men det är samma som igår. Och sen hela tiden, till slut så har du mått dåligt ett år. Ja. Och sen har du förlorat ett år av ditt liv på grund av att du nästan har suttit och tänkt på, jag mår dåligt. Ja. Men... Överläkare Berg här, han har skapat någonting som kallas för 2-dagarsregeln. Man får vara dåligt i 2 dygn. 1-2 dygn max. Okej, överläkare Berg och psykolog dansken. När man hamnar i en depression, vad det nu kan vara, så har du olika nivåer i hjärnan som sänks. Vi kan ta dopamin till exempel. Du kommer träffa en läkare kanske och så får ni prata och den kommer fråga dig, äter du, tränar du, sover du? Nej, du tränar inte. Du äter inte som du ska och så vidare. Nej, då kommer du få mediciner till exempel. Så att de här nivåerna höjs i din hjärna. Vilket är väldigt viktigt. Och det är medicin du kan gå på ett kort tag eller kanske hela livet. Olika för alla. Men det är alla ni här ute nu som mår dåligt. Har ni mått dåligt i mer än 48 timmar? Skäms på er. Skäms. 2 dygn max. Vi kommer komma in mer på det här också, eller de här två ljushuvudena kommer komma in mer på det. Sen vet man ju inte, många människor har ju liksom varit med om händelser som har påverkat deras liv. Ja, men ja, alltså det du menar, alltså det som, ja, jag håller med till viss gräns, men alltså så här, det är ingen som kommer att sitta och tycka synd om dig alltså hela ditt liv. Alltså så här, du har ju ett självansvar att må bra egentligen. Och ja, folk, du har... Ja, alltså alla människor har ju ett ansvar. Det spelar ju ingen roll vad du har varit med om tidigare i livet. Det kan vara någonting som är jättetufft, jättejobbigt. Men idag så är det ju klart, du har ansvaret att se till så att det blir bra. Men det kanske inte alltid är så lätt. Många människor som kanske har hamnat i en rejäl dipp, i en depression, vet förmodligen redan vad det är de behöver göra. Men antingen så orkar de inte, de klarar det inte. Eller så kanske de inte vågar möta det som de behöver möta. Alltså, vad fan har hon läst på någonstans? Jag bara undrar vad hon har hittat för jävla psykologsida som hon bara drar tips ifrån. Herregud! Det är som att lyssna på en kvinnlig Andrew Tate, är det. Jag ansvarar att du gör det bästa av ditt liv. Men det finns ju mycket, vi har ju mycket tips också. Hur man kan vara bra, hur absolut. Man kan ja, släppa saker som har hänt. Alltså, vi har ju väldigt mycket tips. Så om ni vill se ett sånt avsnitt så kan vi definitivt göra liksom. Ja, för då kan vi gå in på det här med... Ja, nej.
Och, nej, om ni nu ska släppa en sån avsnitt, snälla, gå ut och förvarna folk för att jag kan dra en gaffel genom mitt eget öga. Vi vill inte se en sån video där ni ska dela med er av tips och hur man ska hantera vardagen. Psykisk hälsa, men vi vill inte se det. Okej? Okay? Jag tror många är med mig på det här. Och ska ni göra det, varna oss en vecka innan så att vi hinner göra någonting av våra liv. Så vi hinner fixa gravplats och grejer, för att det är där vi kommer ligga om vi ska titta på det. Kosten, träning, alltså göra olika saker. Vi kan ägna ett helt avsnitt på hur man egentligen kan vända sin psykiska ohälsa till något bra. Ja. Och använda det som en power liksom. Ja. Och jag och Linnea står på samma punkt där, att medicin är inte räddningen. Nej. Framförallt inte i min värld. Jag har alltså, allvarligt talat, fråga henne. Ni har 40 graders feber. Hon trycker i med Alvedon. Alltså jag hatar den här jävla... Alltså han slår sig själv på bröstet som en jävla gorilla. Men du säger inte på mig. Medicinen är ju inte för alla. Och det finns ju forskning på att träning till exempel. Och äta någorlunda bra. Ger samma resultat som att gå på mediciner som höjer de här nivåerna. Men sen finns ju de människorna som, precis som här överläkare Berg säger här då, har varit med om och jobbat, som är att de inte pallar. Många människor vet... Människor som är i en depression, de är inte dumma i huvudet. De är inte helt borta. De vet precis vad de behöver göra. De vet exakt vad de behöver göra. Men man orkar bara inte. Man pallar inte. Man har ingen lust. Man har ingenting. Och då behöver man ett litet skjut upp med medicin, läkarsamtal, psykolog, vad det nu kan vara. Fan, han är vass idag, överläkare Berg. Och psykolog dansken, de är vassa idag. Jag står inte förstås. Jag gillar inte läkemedel överlag. Nej, det tycker om det inte har festrelaterat. Nej. Ja. Och sen någon, för jag, alltså dela ut vad typ så här, vad skulle ni vilja se oss podda om? Så det är formulerat i det. Livet, allmänna saker, men även typ vad. Ska ni starta en podcast? Eller vodcast blir det ju. Men ni vet inte vad ni ska prata om. Tittarna ska bestämma vad ni. Vilken bra grundtanke. Fan vad företagsamma ni är. Va? Snälla, ni är så jävla otroligt grymma. Man ska starta man har en idé att vi ska starta en podcast. Men vi vet inte vad vi ska prata om. Utan det är er tittare, det är ni som ska bestämma det. Kan inte komma med något riktigt jävla drygt då sådär. Typ som att kan inte prata om er relation. Gå in på den här videon och skriv det. Vi vill höra om er relation. Och hur ni funkar. Hur den här relationen ser ut. Vi vill veta allt. Så är det. Vi vill känna er på djupet. Vad ni skulle göra vid olika situationer. Det har vi kunnat göra. Det är lite relaterat till det kanske. Mm. Men att man typ så här, att om ni skriver någonting så här, men hur, det här blir som ett liksom pilotavsnitt. Det blir så här... Jag tänkte säga det, för nu har vi kommit in på det här. Nu blir det liksom så här, nu ska vi beskriva ja, podcasten. Ja, men det blir ju liksom, de liksom tänkte tycker de är skittråkigt. Bara, nej, ja, det vill inte höra jag babbla. Men det kommer ni få göra ändå. Jag tror faktiskt inte att de gör det. Alltså givetvis, några kommer inte tycka det. Ja, men de gillar ändå att titta på oss. Ja, så är det ju. Nej, men livet, allmänna saker. Men ja, det måste ju vara lite mer specifikt om vi skulle göra olika situationer. Vi vet ju inte vilka situationer du syftar på. Nej. Men absolut, kan vi ju berätta liksom om du har något specifikt och livet liksom allmänt. Ja. För vi mår ju väldigt bra. Alltså vi har ju väldigt... Åh, gud! Åh, jag får ont i hela njuren alltså. Ska vi sitta och lyssna på de här? Och de ska ge oss ett livets ord. Hur vi ska hantera livet. Alltså det här är det mest efterblivna jag har hört alltså. Är det deras tanke? Men vi kan ge er tips på hur man hanterar livet. Ja, för ert liv går ju så jävla bra. Det går ju åt rätt riktning i ert liv, eller hur va? Fan, det är som hon Therese i kassan säger. Det är livet rullar på med punktering. Vi är väldigt sällan väldigt dåliga. Det är ju för att du och jag är samma personer i stort sett. Ja. Vi brukar alltid säga att vi är symbiosiska tvillingar. Alltså, men det är något skumt. Alltså, det är så här lite syskonfeeling ibland. Ja, men inte på ett sånt sätt. Men alltså, det är så. Att ja. Jag tror att det är mer så här att vi tillåter inte varandra att må dåligt. Nej. Och det är det som har gjort liksom att när vi bråkar så bråkar vi stort. Ja. Men det är för att vi... Men vi är ju... Nej, det är bra. Alltså, överläkare Berg här, han har ju ungdomar som tittar. Tycker man verkligen att det här är en sund utlärning? Att man ska inte tillåta sig själv att må dåligt. Man ska aldrig tillåta sig själv må dåligt, acceptera sina känslor och säga nej, det ska vi inte göra. För överläkare Berg här, han har 2 dagars regeln att du får tycka... Du, ja, det sa han ju.
Du får må dåligt i max 1-2 dygn. Men här nu, nej, vi tillåter inte varandra må dåligt. Alltså, dela dem på en hjärna, de här två. Alltså, man får ont i ansiktet. Vi är ju 100. Ja. Men vi är 100 på och vi är 100 av. Ja, så är det. Men det som vi har gjort nu är att vi har ju lyckats vara 100 på oftare. Alltså, vi, ja, när vi bråkar nu, alltså det är inte lika... Alltså, ja, men det blåser över snabbt. Ja. Och det blir liksom så här, vad fan... Det här bråkar vi alltid om, jag inte bryr mig. Nej, det blir som en bråkvägg. Ja, det här går härifrån. Nej, fuck det. Alltså, vi, alltså, ja, och nu känner vi varandra ut. För, alltså, för alltså, innan vi triggade satan av varandra. Ja. Alltså, även om vi gör det nu, det blir ändå så här, jag orkar. Vi känner varandra ut och in. Alltså, jag kan ju säga så här. Jag vet ju att överläkare Berg här sitter och skickar meddelande till någon annan bakom danskens rygg. Vi känner varandra ute innan. Men nu är det också såhär, nu vet jag när du säger någonting till mig som är typ taskigt, då är jag såhär, men han menar inte det. Nej, men det gör... Alltså det är, jag bara stänger av, ja. Såhär, jag bara skitsamma. Och sen när du säger han är bara jättebarn. Ja, men då är det såhär, jag bara, nu vill hon ha min uppmärksamhet. Exakt. Hon ska inte få det. Ja, men sen så, man viker sig alltid ändå. Ja. Och då sitter man såhär, nu är jag exakt samma, nu har jag fastnat in den jävla äckliga fällan. Ja, då kommer den här bråkvägen och bara, ja. Ni ska inte bråka med den. Så är det skönt. Ja, det är sant. Ja. Jag skulle vilja höra era ställningar till energi, om det är någonting ni tror på. Är det, det är typ så andra och ja, sånt. Ja, men det är en sån där kudde, eller sån där lilla ficka du hade under kudden. Ja, just det. Ja, men diamanter och skit. Nej, det var massa stenar, pärlor, stenar. Ja, men det är ju det här manifestation. Den lagboken som läckte på hela internet. Ja, den som var jättefarlig menar du? Ja, det med hemska saker. Mycket hemskheter. Ja, det var ju de manifestationerna. Och det trodde jag på för mycket förr. Och jag hade så här stenar under kudden och där, vid fönsterkarmen och sånt där. Ja. Men, ja, alltså... Lite vodoprinsessa helt enkelt. Ja, lite vodop. Alltså, min hjärna har kopplat ifrån. Alltså jag kände hur jag fick en strokett rakt igenom pannan. Ska vi prata om energi? Ja, du menar stenar? Sluta härifrån. Åh, jag vill emigrera till ett annat land. Fan, Bangladesh eller Afrika eller något. Alltså det är så här, luktar doftljus. Det är någon jävel som blåser förbi på en kvast i rummet. Ja. Man vet inte vad som händer. Nej, nej men alltså, jag trodde mycket på det förr. Men sen så, jag vet inte, jag har blivit väldigt mer så här. Nej, jag tror typ inte på någonting. Okay. Det är lite tråkigt, men jag är så här, ja. Ja, men människan förändras. Jo, man gör ju det. Men, kom det ihåg det. Människan förändras. Ja. Men du och jag kan aldrig förändras. Nej, vi är alltid samma. Vi är alltid samma skrot och korn. Alltså, ja. Oss ska man spy på. Alltså, jag tror på det här då. Så det är bättre jag att tro på det där. För okay, du kan inte ändra, det går inte ändra. Okej, okay, fan, okej. För det är bara vissa individer, kom ihåg det. Det är bara vissa individer som får ändra sig. Okej, okay, jag får absolut inte. Jag får absolut inte. Ja, jag, tror jag är dömd. Men om man nu ska ändra sig, överläkare Berg, då måste man ju också komma till insikt med och förstå vad det är man har gjort fel och vad man faktiskt behöver ändra på. Det är det som har med liksom det här rannsaka sig själv. Det innebär ju att man accepterar att man är helt jävla kass på någonting eller att man inte är helt felfri. Man erkänner för sig själv att jag är idiot. Det är ju det man gör. Ni två har ju inte gjort det. Ni två sätter ju själva på någon jävla pedestal och sen bara sparkar ni neråt. Alltså, ju mer jag tittar på de här videorna, ju mer hjärndöd blir jag. Jag kommer snart ha samma vokabulär som de här två. Jag kommer inte kunna forma en mening snart. Jag är inte dum så, men jag är dum. Ja, just det. Ja, varför valde ni Spanien? Alltså... Jag älskar Spanien. Alltså Spanien, Barcelona har mitt hjärta och det kommer alltid ha mitt hjärta. Alltså jag älskar Barcelona och Spanien allmänt bara är nice. Alltså det är så här, det är mycket svenska, det är liksom för svenskar på vissa olika delar, speciellt i Marbella. Men det är mycket så här också, det är varmt, det är skönt, det är en helt annan. Tror ni på riktigt att de har fått såna här frågor eller Linnea? Tror ni att någon jävel i hela jävla världen vill veta varför de bor i Spanien? Tror ni det? Alltså vi har överläkare Berg här och psykolog Dansken. Med tanke på vad de har ställt till och lämnat för spår efter på nätet. Tror ni att någon vill veta? Är någon intresserad av det här? Vad är det för efterbliven människa i så fall som har ställt den här frågan? Alltså du vet, jag får krupp. Jag får hemorrojder i ansiktet. När du landar i Spanien. Alltså för mig i alla fall är det så här, skönt. Men sen är det också så här att.
Spanien, det var ju liksom starten också. Mm. Jag menar, det är ju starten på den resan vi hade. Ja. Och det var ju liksom... Ja, det är väl klart att ni tycker det är skönt att komma utomlands, för ni kan ju inte bete er här hemma. Här hemma i Sverige så vet ju majoriteten om vilka ni är. Ni hade inte kunnat visa er offentligt, för fan, för att ni har betett er som ni gjort och skämt ut er med det viset ni har. Det är ju klart att ni vill bo i Spanien. Det hade jag också velat. Jag hade inte velat bo här då. Alltså det här är så jävla tragiskt. Vem fan vill veta varför de bor i Spanien? Vem? Vem är intresserad av den jävla pissfrågan? Vi båda hade också kunskap om just Costa del Sol eftersom vi båda bott här. Vi visste liksom att du känner ju folk här. Mm. Så skulle det vara någonting och du behöver hjälp med någonting så har ju du dina vänner. Mm. Och jag känner folk här. Mm. Man känner folk på nattklubbar. Man känner folk i... Om man vill gå ut och umgås, äta och allting sånt, så har vi människor här nere vi alltid kan vända. Jag känner folk på nattklubbar. Ja, men det kan jag också säga, va? På fyllan så är man väl för fan bästa kompis med bartender. Då har man ju känt varandra för fan sedan innan man föddes. Jag känner folk på nattklubbar. Men fan gör inte det? Vem har inte en kontakt på en nattklubb? Och jag känner vakten i dörren. Ja, och... Kan någon snälla förklara för mig vem det är som har ställt den här jävla efterblivna frågan? Vem är intresserad? Vem är liksom intresserad av att höra den här jävla skiten? Åh, herregud. Och sen är det så här, ganska nära hem, lätt för föräldrar, vänner att komma ner och hälsa på. Inte speciellt dyrt om man flyger med Ryanair. Alltså så att liksom... Nära hem, men ändå så långt ifrån. Vilket ändå gör så att det känns som en slags bekvämhet. Ja, för vi var ju väldigt stressade i Sverige när vi åkte hit. Ja. Det var ju väldigt mycket. Alltså, jag hade jättemycket finna i ansiktet. Vi var liksom sov dåligt hela tiden. Alltså, det var stress liksom. Vi tränade mycket, men träningen gav inte så jävla bra resultat. För det jävla ilandsproblem, eller hur? Va? Jag var jättestressad i Sverige. Så jag fick finnar av att vara i Sverige. Vem fan vill veta det här? Vem är intresserad av hennes jävla hudproblem? Är det här de ska hjälpa folk med? Hej Linnea, jag är en tjej på 14 år. Jag har finnar, jag känner mig stressad. Ja, men åk utomlands, åk till Spanien då. Alltså jag finner inga ord. Det här ligger så långt bort från mitt förstånd. Hur kan det här ens ha med någonting att göra överhuvudtaget? Vem fan bryr sig om hennes jävla finnar? Alltså jag hoppas att man märker att jag börjar bli så lack på att reagera på det här. De är så tröga de här två. Kroppen alltid var på högvarv. Ja. Här nere, det är svårt att av, så här nere har vi ett väldigt bra schema på hur våran dag ska se ut. Mm, och lugnet. Ja, även om alla dagar kanske inte är skitroliga med tanke på att vi lever ju som hemma i Sverige. Bara för att du bor nere i Spanien så är det inte så här att de gör det här hela tiden. Nej. Utan dagarna ser ut här, man går upp på morgonen, käkar frukost, går och tränar, njuter i solen. Ja. Mm. Vi åker till Spanien för att jag fick jättemycket stressfinnar i Sverige. Och så kommer det här överläkare bara här med, vi lever på exakt samma sätt som i Sverige. Hur fan kunde det ha med Sverige att göra då? Helt jävla finnar. Kan någon förklara det för mig? Fan, det hade en koppling. Hon säger att det är stressigt i Sverige så jag måste åka till Spanien för att finna. Krippa säger, vi lever på exakt samma sätt här. Alltså, jag vill slita ur fontanellen och äta upp den. Finar, så att de är ganska lika med hemma. Ja. Hur ni blev tillsammans. Den här, vi har ju svarat på den. Ja, men vi har ju svarat på den på livestreams. Vi har ju aldrig svarat på den i. Men det var ju min förtjänst att vi blev tillsammans. Är det så? Ja, jag tycker det. Du var ju, alltså, men vi har ju träffats många gånger. Ja. Men vi har ju aldrig kommit till det här planet att det har blivit en... Det var min förtjänst att vi blev tillsammans. Ja, och det gummar, det är klart det var min förtjänst. Jag gick och bakom ringen på den jag var tillsammans med då. Ja. Utveckling till att ta det steget man bör göra för Nej, att skapa ett förhållande. Nej, det är för att jag alltid har... Ja, det är för att du alltid har dissat mig och ryggat undan. Ja. Och det är bara för att du har varit så jävla populär innan. Nej. Och du vill inte vara ihop med en gammal gubbe. Nej.
Men idag om man vänder lite på det. Nu ska vi ska tappa men vi ska komma tillbaka idag. Hon skulle aldrig kunna vara upp med någon som är 20 bast idag. Hon nej, vill jag faktiskt, men jag vill inte ha någon annan. Nej, nej. Om vi är slut då kommer jag nog vara singel. Fast vi kommer aldrig göra slut. Okej. Okay. Vi kommer. Alltså jag måste passa. Återigen, vem fan vill, vem är intresserad av att veta? Vi ska ha en podcast och vi ska hjälpa människor med livets ord och mental hälsa. Men hör du, hur träffar du? Vem är det här? Alltså det här måste ju vara Maja, 9 år förmodligen, som har ställt den här frågan. Det kan ju inte vara en vuxen människa som har kommit på den här frågan. Mitt i allting så kommer en vuxen människa och säger, alltså jag skulle gärna vilja veta hur ni blir tillsammans. Vad fan bryr sig? Det är ju som att... Alltså ni tittar ju på mig för det jag gör där. Det content jag gör. Hur jävla intressant skulle det vara om jag helt plötsligt började göra en video om att ja, jag minns hemma och träffade så här. Vem fan hade velat veta det? Vem fan hade varit intresserad och ens bryr sig? Alltså man... Alltså 10 strokes har fått här nu än så länge. Nej, det kan vi inte bestämma oss för nu. Nej, det är klart man inte kan bestämma det nu. Nej. Men det kommer alltid finnas någon slags dragning. Annars tror inte att vi hade redan gått då. Jo, det är sant. Okej, ja. Vi kanske kommer vara resten av livet. Ja, men hur vi träffades, det var liksom, jag bjöd ner henne till Kroatien. Och sen hängde hon där med mina grabbar och vi gick på festival och skit. Vi kände lite på att, sen när man kom hem ifrån Kroatien så kände man ju liksom bara, fuck, det hände någonting där nere. Mm. Ja, och vi provade och dejta, och vi kan säga att vi provade dejta under sommaren. Ja. Alltså juli, augusti. Ja. Och efter augusti där så kände vi liksom att det fanns någonting. Fuck, det hände någonting där nere. Det hände någonting. Det bara hände någonting där nere. Det bara hände. Alltså hör, det bara hände någonting. Jag åkte till Kroatien. Det bara hände. Han har ju för fan sagt att han har varit kär och älskat henne i flera år. Så då kan det inte bara ha hänt när vi var i Kroatien. Alltså för fan, så efterbliven. Eftersom vi hade ändå känt varandra ganska lång tid. Vi hade pratat mycket till och från, inte hela tiden. Vi var inte helt främmande för varandra. Nej, vi var inte helt främmande för varandra. Och vi visste liksom, båda gillade att resa, vi gillade att skratta. Vi var ganska lika på när det gällde alltså, vissa åsikter och såna här saker. Och sen liksom, när man sov över, vi gick på bio. Vi gjorde typiskt så här jävla... Det är så äckligt egentligen, du vet den här gamla standardfrasen. Bara så här, man går ut och äter, man har date night, man går på bio. Alltså men visst, det var skitmys. Men vi gjorde alltid det där i början. Ja, men sen märkte vi att det där liksom var inte våra grejer. Då började det liksom nattklubb, gå på fler festivaler. Men vi är lika där. Du är ung så du gillar ju det där. Och jag är gammal men ung här uppe. För jag är ju sen i utvecklingen. Men jag står ju över det här. Jag gillar ju fart och fläkt. Jag kan inte sitta stilla. Ja, men du vill ju inte inse din ålder. Nej, jag vill inte. Jag kommer aldrig göra det. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Det är skönt. Alltså. Ja, det är fan. Du är riktigt jävla sen utveckling. Du har ju just påbörjat din utveckling. Jag tycker det är bra att du ändå kan kliva ner från den här höga hälsan och erkänna att du är riktigt jävla långsam alltså. Jag ser nu... Det här inne har ju inte ens börjat gro än. Det har ju inte ens fått fäste för fan. Det har inte ens kommit någon vart. Alltså jag blir upprörd av att titta på det. Jag skapar ett problem för mig själv. Jag sitter och tittar på det här och så blir jag upprörd. Vem har jag mig själv att skylla? Med mig själv. Det är jag som gör mig själv upprörd. Ja, men jag står för det. Alla människor är olika. Jag vill inte. Jag tror inte jag vill växa. Det är inget fel heller med. Jag är lite som henne och Sandler. Du är lite som Peter Pan. Ja. Eller dog han? Nej, jag vet inte. Han lever i någon drömbubbla. Men jag får lägga grejer omkring en massa pissiga vingar och skit på ryggen. Ja, men i alla fall så träffade sig. Ja. Jag är lite som Adam Sandler. Åh, herregud vad. Sveriges största stolpskott. Jämför sig själv med, ja, kanske världens absolut bästa skådespelare inom humor. Det är starkt jobbat. Alltså hade jag varit där. Alltså det ser ut som att en stolpe där bak. Bakom danskarna. Så jag sprungit in där med ansiktet först. Och sen hade jag hoppat baklänges. Ner från den jävla balkongen. Och hoppas på att jag landar på huvudet. Ta åt er kritik på den borde ni ha. Och alltså såhär, jag har absolut inga problem med att ta emot kritik. Jag tycker att kritik är någonting bra och positivt. Mm. Alltså för att du ska utvecklas som människa så måste du kunna ta kritik. Och det är jätteviktigt. Alltså med allt du gör, du måste ha konstruktiv kritik. Så här, det här måste du ändra på för att du ska bli bättre. Ja. Men jag har inte fått någon konstruktiv kritik.
Alltså, ni som är hatare och sitter och skriver, du ska dö, varför ljuger du? Alltså så här, och bara öppna munnen, du ljuger. Nej. Men vet du, dansken, då ska du få det. Även överläkare Berg. Vi ska prata om ödmjukhet. Ni sitter ofta högt upp på en jävla pedestal, tittar neråt och alla människor är typ helt jävla dumma i huvudet som inte tycker som er eller som är som er. Framförallt när det kommer till pengar och som inte har möjlighet att åka till höger och vänster. De går på försäkringskassan och det är fas 10 och så vidare. Var ödmjuk. Kom ner lite från den där höga jävla hästen och var ödmjuk. Prata inte om dig själv som att du är störst, bäst och vackrast. Då är man inte ödmjuk. Då sätter man sig själv över alla andra och man tittar neråt. Så, nu har ni det. Ta det. Det är konstruktiv kritik. Miffon. Alltså, ni som är hatare och sitter och skriver, du ska dö, varför ljuger du? Alltså så här, och bara öppna munnen. Ja, det håller jag med. Men vi gör så här då. Alla ni som tittar på den här videon, gå in på Linneas video, den heter Nu pratar vi eller någonting. Tänk igenom ordentligt, skriv inget otrevligt. Men tänk igenom något sakligt, riktigt objektivt som är konstruktiv kritik. De här två människorna fattar ju inte det överhuvudtaget. Man kan inte ge dem här konstruktiv kritik, för de fattar ju inte vad det är de gör för någonting som är fel och som människor vill att de ska ändra på. Men gå in och skriv en saklig kommentar, objektiv, trevlig, med konstruktiv kritik. Gör det, snälla, I beg you. Alltså, du har ju inte ens lyssnat. Alltså, om ni ger mig konstruktiv kritik så lovar jag er att ni kommer få ett moget svar tillbaka. Och jag kanske kommer se över det och faktiskt kanske ändra på det. Om det är någonting befogat. Och där vill jag bara flika in det många... Okej, nej men då gör jag... Jag behöver andas i en påse snart alltså. Du som tittar... Du ger mig konstruktiv kritik. Du har sett någonting som du inte tycker är bra. Så därför vill du ge mig konstruktiv kritik. Det är din uppfattning. Ska jag då bara välja att vända om och säga, hej du, det finns inte belägg för. Jag tycker du har fel. Alltså, här sitter en kvinna som har studerat beteendevetenskap. Beteendevetenskap. Vart fan hon har gjort det? Det har inte en jävla aning om det är kassan på Willys eller någonting. Men det kan ju inte vara i skolan. Om hon drar den här slutsatsen på en arslet, så kan jag inte ha någon koll när det kommer till beteendevetenskap. Alltså man blir... Alltså jag kommer inte leva när jag är typ 40. Det har högt blodtryck tror jag. Han säger så här liksom, nu svarar han så där. Det är Linnea som säger att han svarar så där. Jag kan säga så här. Om Linnea hade styrt mina kommentarsfält och hur jag skriver kan jag lova mer att det hade varit bra mycket mer moget svar. Mm. Hon är väldigt ofta att hon går på mig och säger att men när du skriver så här så triggar du alla. Mm. Men det är ju liksom så här, jag blir också förbannad för att det är jag får ingen kritik. Jag säger som pappa sa när vi grillade förut. Pappa sa så här, det spelar ingen roll vad ni gör. Ja. Det spelar ingen roll om liksom... Ni går ut och inte har cykelhjälm på er. Då skulle ni ha haft benskydd. Ja. Ja, men det är ungefär så. Om vi... Jag håller med din far att det spelar ingen roll. För att ni två har gjort bort er alldeles för mycket. Så det spelar ingen roll. Och det här argumentet som överläkare Berg använder. Det är människor som har gjort bort sig. Stenhårt. De säger så. Det spelar ingen roll vad jag gör för någonting. Människor har haft mer. Till någon som är över 30. Ska dra in mamma och pappa. Överläkare Berg här, när han ska hävda sig själv och liksom make a statement, då drar han in morsan och farsan. Vad vuxet. Bra, starkt jobbat, snälla. Är pappa med här i bakgrunden kanske? Bromsar din backe och du springer över ett lodjur. Det är vårat fel, för att vi borde inte sett att lodjuret skulle komma 30 sekunder innan. Vi är på den fronten. Ja. Det är riktigt illa. Ja, det. Och nu blåser det storm, vi ber om ursäkt där. Reporten faller. Nej men... Ja. Skriv riktig kritik. Ja, gör det jättegärna, för jag är jätte... Ja, jag tar det gärna. Jag kommer konstruktiv kritik. Ja. Jag tar det gärna. Ja, eller hur? Då ska du få ytterligare lite kritik här då, överläkare Berg. Egentligen är det samma sak som jag sa innan, men du har satt dig själv på pedestal, du tittar ner. Alla som skriver, alltså jag förstår att du svarar drygt på en dryg kommentar, det håller jag med om. Men när du får saklig kritik, jag kan ju se kommentarer hos dig där meningarna är väldigt, väldigt långa meningar, väldigt trevliga meningar. Och du svarar med, går det bra till försäkringskassan eller? Du har satt dig själv på pedestal, du tittar ner på alla människor. Du vet inte ens vad ödmjukhet är för någonting. Du vet inte vad det innebär att vara ödmjuk. Testa det en gång. Jag lovar att du kanske till och med kommer få tillbaka en del följare som du har förlorat.
komma det här också. Varför ljuger ni om allt? Ja. Allt. Men då vill jag bara ställa frågan. Snälla för nej. Fan. Ja. Lista upp ja. Nu. I kommentar. Gör det nu. Pausa och skriv nu. Vad ljuger vi om? Och skriv gärna. Ja, jag pausar och listar upp här då. Du ljög, överläkare Berg sa, eller ljög om att Linnea inte var där. Sen gick hon ut och sa att hon hade varit där, men det var bara för att hon skulle komma, kolla möbler. De här jävla möblerna har vi inte en aning om vart fan de är någonstans. Sen gick hon ut och sa att de inte alls var tillsammans. Sen helt plötsligt så befann de sig utomlands, i Spanien. Sen så gjorde de slut och sen så bara träffades de i Dubai av någon jävla anledning. Ska jag lista upp mer? Eller vad ska jag lista upp? Och till dig dansken, det här har vi inte fått svar på än. Så vi utgår ifrån att det är en lögn. Du skickade överläkare Berg till häktet för att han skulle ha varit våldsam. Sen så kom han ut. Då säger man att det har inte alls hänt. Då är det lögn. Man pratar om att flickan ska ha blivit utsatt för det ena och andra. Sen så bara man bara sågade henne vid knäskålen. Och sen som att det inte hade hänt. Jag bara, så snälla, kan inte ni egentligen, vi kan vända på frågan, kan inte ni rada upp vad det är som ni har sagt som är sant? 100% sanning. Vi kan göra så istället. I kommentarsfältet, vem eller vilka är det som säger att vi ljuger? Om det som ni påstår att vi ljuger om. Men snälla, alltså du är du dum i huvudet? Är du 12? Vad är det du inte fattar? De orden kring Linnea framförallt och hur er relation och hur det var och sig och så. Allt det kommer ju från ditt. Det kommer från din käft. Du har formulerat de orden. Jag vet att det är chockerande för fan hur du med femårings hjärna kan bygga ihop de meningarna. Jag vet. Men det kommer från din mun. Det är du som har sagt allt. Allt det kommer från dig. Alltså, har han glömt bort det här? Här har ni en lärdom också, kära tittare. Att när man ljuger så förbannat mycket som de här två gör, då håller man inte koll på lögnen till slut. Sluta ljug mer. Lista upp det så ska vi ta upp det. Så ska och vilka vi kreatörer där som ligger bakom det. Ja, vad bevisen kommer. Och ja. Ta gärna med bevisen med. Ja. För jag har inte sett något bevis. Nej, men. Så lista upp så ska vi ta upp det. Och vilka kreatörer. Okej, okay. Men då vill jag att ni tar upp allt det som jag listar upp. Som Krippa själv har sagt. Hans egna lögner. Kan inte ta upp det i er kära vodcast? Jag vill höra det. Jag vill ha tips på hur man tar sig ur en sån situation. Jag behöver ett livsråd från er två. Vi har hört det. Det hör säkert. Jag har hört en historia om troll. Alltså jag drar en dagsfylla snart. Alltså. Det är säkert. Jag drar en dagsfylla och går ut och slåss. Vad är det de inte förstår? Vart är bevisen? Bevisen ligger ju på Räkans egna jävla kanal. Det finns ett klipp ute dock som han tog ner men som någon annan har laddat upp. Där han sitter hos Annie och vräker ur sig så jävla med diarré. Som han sen har gått ut och sagt att det inte stämmer. Alltså det är bara... Vems idé var det att de skulle starta en podcast? Vems idé? Och vem har skrivit manus den här gången? Är det Linnea igen kanske? Och trollsländer, fier och annat helvete. Ja. Tandfen. Nej, men nu han kanske finns. Ja, det vet man inte. Vi har ju sett den där. Ja. Har ni sett Darkness Falls? Kolla inte den filmen. Nej, för fan. Ruggigt skrämmande. Ja. Men fin. Jag har världens case. Jag kan säga så här. Kom till mig och flytta in. Caset är klart. Vad fan är caset då? Det försvann. Ja. Självkänsla, självsäkerhet. Hur man gör vad man vill med sitt liv och inte lyssna på andra. Det här är jätteviktigt. För att, alltså, det är också någonting som jag själv måste jobba på. Alltså, självkänsla och sådär. Alltså, det kan man ju aldrig bli liksom fulländad på, tycker jag. Så du kan ju alltid älska dig själv. Ja, du kanske ska dranka. Alltså, vet jag blir illamående. Ska vi jobba på självkänsla nu helt plötsligt och självsäkerhet? Du satt ju för fan i din jävla efterblivna Q&A och sa att man ska fejka till you make it. You can fake it till you make it. Då skulle vi göra det. Nu ska vi jobba helt plötsligt. Alltså du är den sämsta jävla livscoachen jag fan att lyssna på. Va? Alltså jag hade hellre suttit och lyssnat på, jag vet inte, Jeffrey Dahmer prata om livet och hur man hanterar det. Men man kan...
Tranquilo. Tror att du är i Litauen. Jag skojar. Nej, men man måste älska sig själv. Och det, alltså, så här, det är ju så jävla viktigt. Och jag älskar mig själv lite för mycket ibland. Ja, men jag blir så ledsen när jag ser en massa unga tjejer sitta och skriva på min Snapchat och sånt. Typ. Alltså, de är dåligt över hur de ser ut. Och... Jag älskar mig själv lite för mycket. Det är ju det här jag menar, eller hur? Man... Ödmjukhet. Ödmjuk. Prata inte om dig själv som att du fan är bäst i hela jävla världen. Då blir det så här. Människor gillar inte skryt. Det spelar ingen roll vem det kommer. Men människor gillar inte att höra andra skryta om vad man har och vad man inte har. Jag gillar inte det. Jag fattar inte grejen med att människor ska skryta om saker och ting. Du gör ju det konstant om vad du har att skryta om. Alltså, du har materiella ting. Du har allt i hela världen. Pengar, materiella ting. Men hjärnan, den har gått för länge sedan. Den har fan stämplat ut. Alltså, bara allmänt, såhär, jag vill liksom bara krama om alla dem och bara säga nej, det är inget fel. Alltså, såhär, det viktigaste av allt är att bara såhär, acceptera sig själv. Såhär, det här är jag. Och det är fan tillräckligt på alla plan. Ja. Och sen bara bygga därifrån. Såhär, du kan inte sitta och hata på dig. Du kan aldrig älska dig själv genom att hata på dig själv. Va? Menar du att det skriver, unga tjejer skriver till dig med sina problem och du tycker att du ska hjälpa dem med problemen? Snälla, jag vill bara krama om dem. Du, jag hade hellre kramat en reaktor i Tjernobyl, ta med fanen. Och, alltså, nej. Alltså, hur fan, hon sitter ju för fan i sin efterblivna Q&A och pratar om New York och Portobano och så allt vad det heter. Och sen så bara fake it till you make it. Det är det hur man skulle få, hur får man så bra självkänsla som du har? Fake it till you make it. Nu helt plötsligt ska vi fan jobba och det är predik som att, nej snälla någon. Vem fan vill lyssna på det här? Vem fan har ställt de här jävla pissfrågorna? Och sen bara bygga därifrån. Så här, du kan inte sitta och hata. Du kan aldrig älska dig själv genom att hata dig. Alltså du måste ju... Man måste börja någonstans. Så här, börja med att acceptera det här, ja. Och det här duger fan. Ja, börja med att acceptera det. Men jag har fan bara 2 dagar på er enligt Krippa. En max 2. 2-dagarsregeln. 2 dagar har ni på er om ni mår dåligt att älska er själv och blicka framåt. 2 dagar, men känn ingen press för all del. Alltså du måste ju... Man måste börja någonstans. Så här, börja med att acceptera det här, ja. Och det här duger fan. Ja, saken är så här. Jag är med dig på den här fronten. Jag har inte så jävla mycket att flicka in på. Nej. Men alltså jag tror också så här. Skapa inte stress. Skapa inte press. Men ni har 2 dagar på er att må bra. Max 1-2 dagar. Men känn ingen press för fan, ungdomar och kära tittare. Känn ingen press för det inte. Alltså fan vad Alltså jag vill skalla honom. Jag vet inte varför. Jag bara känner för det. Inte för höga mål och skapa inte en stress. Nej. Alltså och press på dig själv. Det är jättelätt att sitta och prata och att man inte ska göra det. Mm. För att när man väl är det själv så gör man ju det. Det är ungefär som att man har ett mål i livet. Mm. Sen har man gjort det målet, då höjer man ribban. Till slut så är man ju liksom uppe på månen. Ja. Men det är väldigt... Men, ja, det där är också väldigt dåligt. Jag sätter alldeles för höga krav på mig själv. Men jag tror att man främst måste göra är att sluta jämföra sig med andra. Absolut. Du kan aldrig jämföra, speciellt inte på Instagram. Nej, för fan. Allt är fake på Instagram. Så hon är nu nära mycket så här. Hon gick jättenära och så skulle hon göra den här basrösten. Hon gör den, tittar på Krippa. Krippa ger ingen reaktion och tittar in i kameran. Allt på Instagram är fake. Ja, men då är ju alla människor fake. För du har ju sagt att man ska fake it till you make it. Det är ju det tipset du har gett till unga tjejer. Som förmodligen har ställt den frågan till dig. Är det vuxna människor? Alltså då har jag tappat hoppet. Har jag gjort. Och då får ni krypa upp tillbaka i livmodern. Då är det någonting som är jävligt fel. Det är förmodligen unga tjejer som ställer den frågan. Och det kan vi inte döma dem för. Unga tjejer, unga killar. De vänder sig till människor på sociala medier. Jag får också sådana här konstiga meddelanden om hur gör man sig, hur ska man känna så. Och det är unga som skriver så. Men hon har ju sagt att man ska fake it till you make it. Nu ska vi inte göra det helt plötsligt, för nu ska vi jobba på det. Men vi ska inte känna stress. Va? Men 2 dagars egen är det som gäller.
fan. Allt är fake på Instagram. Allt är fake online. Men så är det. It's fake. Ja, men så här är det. Fake it to make it. Allt är fake på Instagram. Ja. Allt. Alltså alla kan se ut. Allt ja, kan, nej. Allas liv ser ut som värsta jävla Haribo-livet online. Ja. Det är jättelätt. Jämför det, inte. Och så här, jämför det med dig själv. Okej, igår så sa jag 3 bra saker till mig själv. Imorgon ska jag säga 5 bra saker till mig. Idag sa jag 3 bra saker. Imorgon ska jag säga 5 bra saker. Vad är det hon har läst för spirituellt jävla skit? Okej, okay, ja, men fråga någon som är deprimerad. Vi vänder oss till någon som är jättedeprimerad och mår pissdåligt. Hör du, säg 3 bra saker om dig själv. Tror man att det kommer vara möjligt för den personen när den är deprimerad, mår piss och allt den gör kanske blir fel hela tiden som gör att den mår ännu sämre? Tror du att den människan kommer komma på 3 bra saker att säga om sig själv? Positiva saker. Alltså, förstår ni att den här människan påstår, jag vet inte om det är sant, men jag har börjat misstro lite, men hon påstår att hon har studerat beteendevetenskap. Alltså, det kan inte vara möjligt. Hon kan inte ha gjort det. Hon kanske har det, men för mig så det låter helt omöjligt. Eftersom det här är hennes tips på saker och ting till människor som har dåligt. Säg att det är bra saker om dig själv. Mm. Och sen byggde därifrån så här, börja jobba så här, sätt upp mål, säg bra saker till, prata snällt med dig själv. Du kan ju inte mata dig själv med gift och sen undra varför du är ledsen. Nej. Det blir motsägelsefullt. Bara omfamna dig själv, älska dig själv, kram om dig själv, säg du är bra på det här, fan det här gjorde du bra. Ja. Hela tiden mata dig själv med positivitet. Kolla dig själv i spegeln, alltså har du högt hårfäste som jag har? Kolla tillräckligt långt till, för då kommer det neråt. Ja men du, alltså så här, även om nej, men ja, jag var tvungen att hålla koll på min andning för att kräva sin egen spya. Om du matar dig själv med gift så är det klart att du kommer må dåligt. Nej, men vad bra. Sparka in öppna dörrar, psykolog Linnea Lundström. Gör det. Sparka in öppna dörrar och förklara någonting för folk som de inte redan vet. Människor som redan mår dåligt, de förstår det. De fattar det. De fattar att ligga hemma i soffan och tänka på saker och ting som har hänt, som har gjort att de har hamnat. De vet om att det blir värre. Du är så snälla. Men jag hade verkligen önskat att få sätta mig ner med dig i en intervju eller vad som helst. Diskussion, debatt och prata beteendevetenskap. Det hade varit fantastiskt trevligt att få höra dina tankar. Men om du har högt hårfäste, det gör inte dig ful. Snett. Det gör inte dig ful. Men jag vet, jag såg att du kollade åt sidan. Nej. Så här. Nej, men jag håller med dig där faktiskt. Ja, men bra utlägg ändå. Ja, jag skulle säga moget. Tack. Ja, det här är kul. Att lita på varandra igen efter alla svek. Ja. Vi då alltså. Du och jag alltså. Ja, jo, men det har jag fattat på honom. Ja, du och jag. Nej, jag skojar. Nej, men alltså. Alla svek, ja. Det här är svårt. Nu ska vi få höra, hur litar, nu ska vi få livets ord, ett riktigt relationstips av de här 2 stolpskotten. Nu vill vi höra hur man ska lita på varandra när man har svikit varandra så pass mycket som ni har gjort och skjutit varandra i ryggen, alltså bokstavligt nästan. Nu får vi höra. Ja, alltså jag vet inte vad det är, alltså, men jag tror att alltså, det som kan jämföras med alla våra svek är ju vår kärlek. Det blir som motsatsen. Och vår kärlek är ju mycket starkare än vår svek. Ja, det är den. Alltså, saken är så här, det är jättekonstigt. Ni kommer väl att tycka att det låter sjukt. Men våran kärlek idag, den ser jävligt annorlunda ut än våran kärlek innan. Mm. Alltså det är 2 helt olika världar. Kärleken som fanns förut, det var liksom en kärlek som man kunde normalklassa. Kärleken som finns idag är något helt annat. Mm. Pappa, han är absolut inte så här. Hur gammal är överläkare Berg, 34-35, och använder sin far som referens till deras relation? Använder sina föräldrar som referens till livet överlag. Pappa säger det här, mamma säger det. Jag blir förvånad, jag fattar fortfarande inte. Alltså ena stunden så ska de gå ut och ha typ halvt ihjäl folk på sociala medier. Nu ska de starta en podcast där de ska lära folk om livet. Energier. Relationer. Psykisk hälsa. Fysisk hälsa. Den ena tar trend. Det är bevisat. Men han ska prata om fysisk hälsa till andra människor.
alltså. Du vet det. Alltså klockan är nog för mycket tror jag för att spela in det här. Jag tror det. Jag brukar inte vara vaken så här länge. Att man kan prata feeling, men han säger också det att det är något annat. Ja, man ser verkligen. Ja. Alltså ni som har träffat oss i verkligheten, ni ser också hur vi är med varandra. Det är det, då kommer vi tillbaka till det här. Vi är antingen 100 på eller 100 av. Mm. Alltså det finns inget 50%, 60%, 45%. Nej. Utan antingen är det fullt eller fullt. Och vi vill inte komma till fullt av. Nej, vi vill absolut. Jag kan då säger Luggen, vad sa Luggen? Jag säger så här, när vi är fullt av, då sa Luggen så här: ni ringer för helvete inte mig. Jag stänger av mobilen, jag säljer mobilen, jag byter nummer, jag kommer fallera bort ifrån masten. Inte en säpo kommer kunna spåra min fucking telefon när ni är av. Då säger, men sen sa han så här, något fint. Men när ni är på, jag gör vad som helst. För han har ju sett båda sidorna. Så att han, men det är många som har fått se. Ja, det är många. Ja, det är det. Det är tur att inte alla har fått se det. Nej, men så här är det. Det är faktiskt sant. Så här. Kärleken som fanns förut. Nej, alltså jag pallar inte lyssna mer. Jag tror inte ni heller gör det. Vilket jävla skitsnack. Vilket jävla pissnack. Det var det sämsta jag har sett kring relationer. Hade någon känt att, hörru, oj, vi har lite problem med vår relation, älskling. Jo, men vi hör av oss till överläkare Berg och psykolog Lundström. Eller? Hade man känt det? Alltså jag blir förvånad över om de har fått såna här frågor. Jag tror inte att de har det. Det här är någonting de har hittat på för att de ska byta riktning nu helt plötsligt. Alltså om de har fått såna här frågor då börjar jag undra. Det kan inte vara annat än barn i så fall som har ställt de här frågorna. Och då är det ju befogade frågor. För det är någonting de vill veta. Men är det vuxna? Alltså då får ni ta en alvedon och gå och sova.